Dagens episteltext är hämtad från första Korintherbrevet kapitel 3, vers 10-15. Tack vare den nåd Gud har gett mig har jag som klok byggmästare lagt en grund som någon annan bygger vidare på. Men var och en måste tänka på hur han bygger. Ingen kan lägga en annan grund än den som redan finns, och den är Jesus Kristus. På den grunden kan man bygga med guld, silver eller ädelstenar, trä, gräs eller halm. Och det ska visa sig hur var och en har byggt. Den dagen ska avslöja det, ty den kommer med eld. Och elden ska pröva vad vars och ens arbete är värt. Den vars byggnad består ska få lön. Den vars verk brinner ner ska bli utan. Själv ska han dock räddas, men som ur eld. Jag minns när jag som liten grabb stod och tittade på en lada i Siljansnäs, där jag kommer ifrån, vid Siljans strand, som stod i lågor. Och hela byn hade samlats och tittade på lågorna från den här ladan. Hur den brann upp. Och jag minns hur det etsade sig fast en bild för mina ögon. En bild av rädsla. Tänk om det här skulle hända med mitt hus. Och så fick jag höra av mina föräldrar någon gång att om man inte släcker lamporna ordentligt, då kan de börja brinna. Jag vet inte hur jag fick för mig det, men jag hade fått för mig det. Så jag var så väldigt rädd för att lamporna skulle börja brinna. Så att vårt hus också skulle bli på samma sätt som den här ladan som brann och röken som får upp i skyn. Förra sommaren så täcktes nyheterna av skogsbränderna som härjade här runt i Sverige. Tack och lov så har vi sluppit det den här sommaren till större delen. Men folk blev av med allt de hade byggt upp under livet. Kläder, böcker, möbler, instrument, samlingar, fotoalbum, dagböcker, släktprydnader. Allting som man hade samlat på sig försvann bara inom loppet av någon timme. Och så är det med sakerna här i livet. Och det är vad den här texten handlar om. En dag kommer en eld att dra in över ditt och mitt livsverk. Och frågan är vad det är då som består. Och vi ska se det genom att ta oss vers för vers lite genom texten då. Att börja i vers 10 där det står så här att då: tack vare den nåd Gud har gett mig har jag som en klok byggmästare lagt en grund som någon annan bygger vidare på. Men var och en måste tänka på hur han bygger. Paulus måste sägas vara något av en expert när det gäller församlingsbygge. Han startade många av de tidiga församlingarna. Han var värd att lyssna på. Han var en klok byggmästare. Och det är viktigt att man lyssnar till rätt person med rätt erfarenhet när man själv lägger tegelstenarna till sitt livsbygge. År 2005 bestämde jag att nu ska vi lägga om taket på min föräldrahem. För det regnade in. Det hade gjort under flera år faktiskt, regnat in. Och det var inte alls bra. Man stod och hinkar på golvet och så i något rum och så. Vi hade ju så här uppe också faktiskt i lokalen innan vi fick ordning på taket här. Fick vi ställa ut hinkar och så. Taket är viktigt i ett bygge. Men jag var inte speciellt bevandrad i takläggning, det kan jag inte påstå. Jag är mer en teoretiker på det sättet. Så att jag behövde ju rådfråga någon. Och det gjorde jag. En god vän till familjen, Bengt Eriksson, mycket händig och duktig, kom med goda instruktioner, vilket material vi skulle ha, hur byggnadsställningen skulle se ut, vilken ordning vi skulle göra saker i. Att tänka på avrinning och avstånd och material och så vidare. Och sen när det var klart då i augusti, för det tog en hel sommar,
Så gick folk förbi. Oj, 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 har ni gjort det här? Du och din pappa, vad duktiga ni har varit. Vi hade aldrig klarat det på något sätt utan den här kloke byggmästaren. Att lyssnat till honom var helt avgörande. Vi gjorde egentligen bara vad han sa. Och det blev väldigt, väldigt bra, måste jag säga. Ja. Ingen ära till mig. All ära till Bengt. Nej då. All ära till Gud för det. Det höjde också priset på huset. Som vi sålde ganska strax därefter. Det är ovist att försöka själv när det finns andra som vet bättre. Och Paulus går vidare och säger att det finns andra här, han i alla fall insinuerar det här, att ingen kan lägga en annan grund än den som redan finns och den är Kristus Jesus. Det fanns andra i församlingen här som han hade problem med, som ville erodera Paulus grund som han hade fött fram i församlingen, som han hade planterat ner, som han hade byggt, Jesus Kristus. Man ville på något sätt problematisera den grunden och komma med en världens vishet som Paulus kallar det i kapitel 1 och 2. Ett annat sätt att tänka. Tänk på dig själv i första hand. Sök högre vishet. Det där med Jesus och han dött på ett kors och så vidare. Det är för banalt. Gud är outgrundlig. Du måste söka honom på ett annat sätt. Världens vishet. Att lyssna till Jesus, det talar han faktiskt själv om också, att bygga på rätt grund. Om ni känner igen den texten från Matteus kapitel 7 så säger Jesus så här att den som hör dessa mina ord, den som hör de här orden jag säger, han handlar och handlar efter dem. Då han är som en klok man som byggde sitt hus på berggrund. Regnet öste ner, floden kom och vindarna blåste och kastade sig mot huset. Men det rasade inte eftersom det var byggt på berggrund. Och den som hör dessa mina ord men inte handlar efter dem, han är som en dåre som byggde sitt hus på sand. Regnet öste ner, floden kom, vindarna blåste och störtade sig mot hans hus och det rasade och raset blev stort. Det här hade hänt med vårt tak om vi inte hade lyssnat. Då hade det runnit in ändå. Vi hade försökt på egen hand. Vi hade inte lyssnat på den kloke byggmästaren. Vi hade börjat lyssna på den här världens röster. Vad den här världen säger är rätt byggnadsteknik. Och vad kännetecknar då världens vishet enligt Paulus? Jo, den är inomvärldslig och den är oandlig. Den är inomvärldslig på det sättet att den inte räknar med Guds ingripande i den här världen. Ta de få dagar du har och upplev så mycket som möjligt med dem. Snart är ditt liv över. Du ska leva ett så rikt liv som möjligt för dig själv. Den är inomvärldslig och saknar verklig mening och verkligt mål. Den är oandlig för den gör som den själv vill. Jag vill själv räkna ut vad som är bäst. Ingen som ser och bedömer mitt liv. Jag gör som jag vill. Jag räknar inte med Guds kraft, inte hans ledning, inte bön, inte ett övernaturligt ingripande. Och det leder inte heller till förvandling. Den kan bara leda till förändring. För det finns ingen kraft i en sån världsåskådning. Utan du får räkna ut saker och ting på egen hand. Och den går emot Guds vishet som handlar om att lämna över saker i Guds händer. På den grunden kan man bygga med olika material. Man kan bygga med guld, silver eller ädelstenar, trä, gräs eller halm. Och det ska visa sig hur var och en har byggt. Den dagen ska avslöja det, till den kommer med eld och elden ska pröva vars och ens arbete, vad det är värt. Och det är ju självklart här att de tre första materialen, de klarar eld. Medan de tre andra klarar inte elden då. Och Jesus
är också inne på det här i en annan text i Bergspredikan där han säger: samla inte skatter på jorden där mal och mask förstör och där tjuvar bryter sig in och stjäl. Samla skatter i himlen där varken mal eller mask förstör och inga tjuvar bryter sig in och stjäl. Ty där din skatt är, där kommer också ditt hjärta att vara. Ni ser här det inomvärldsliga perspektivet, att samla skatter här på jorden. Och när elden prövar ett sådant bygge som är byggt inomvärldsligt, då kommer det förtäras av elden. Det kommer inte att bestå, den här bilden av domen då, som den här texten talar om, när elden kommer. Och det är inte Guds vredes eld det talas om här, att Gud på något sätt är arg över ditt och mitt bygge. Utan det är helt enkelt en slags, ja, en bedömning helt enkelt av ditt och mitt liv. Vilket motiv har legat bakom det jag har gjort? Vad finns som består, som är av evigt värde? Det är inte heller en bild på rening i första hand. Katolska kyrkan har ju tolkat den här texten som en text om skärselden. Att det är på något sätt någonting som händer mellan döden och den kommande domen, att man på något sätt ska renas i eld. Det finns ingenting i texten som talar om det egentligen, utan det är ditt och mitt livsverk här på jorden som kommer att prövas. Vad består och vad består inte? När jag förberedde det här så kom det upp en bild för mitt inre och jag tror att det finns någon slags profetisk dimension i den här händelsen som hände i år, den 15 april i år. Någon som vet vad som hände då? En stor världshändelse, 15 april i år. Nej. Det var branden i katedralen i Notre Dame i Paris från 1100-talet. Och kanske är den en slags profetisk bild från Gud att det var bara de värdefulla skatterna som klarade sig. Bara guldet, silvret och de ädla stenarna, om man nu tar den Paulus variant på det här. Och vad är det som står i centrum i den här bilden, bland all eld? Oj. Jo, det är korset. Det har klarat sig. Grunden, den finns kvar. Och med grunden, med korset, också de skatter som är av evigt dyrbart värde. Kanske är det så i församlingens verksamhet också, att det av pompa och ståt som är vackert utåt inte har så mycket värde. Men det inre livet, det andliga inre livet, det består. Och jag tror att det är en Guds nåd när det här händer i ditt och mitt liv redan här och nu. När vi förstår att branden kommer att komma, men att den kommer redan här och nu ibland. För det gör den ju över våra liv. Det kommer in lite brand som bränner bort lite utav det vi har uppskattat. Du kanske förlorar ett jobb som hindrar dig från att göra Guds vilja. Kanske en dålig relation tar slut. Kanske något dyrbart föremål som du har satt din trygghet i. Eller en aktiefond som störtdyker. Som tillhör den här världens trygghet. Kanske är det en sjukdom som hjälper dig att stanna upp till och tänka över ditt liv. Så här säger psalmisten i psalm 139: rannsaka mig Gud, känn mina tankar, pröva mig och känn min oro. Se om min väg för bort mig från dig och led mig på den eviga vägen. Att prövas är något gott. Att prövas renar mig, mina motiv, hjälper mig framåt. Jag tror det. Han önskar det. Pröva mig, säger han. Vem önskar prövning? Ja, men han säger det. För att din goda vilja ska ske i mitt liv, så är det nödvändigt ibland.
Det ska visa sig hur var och en har byggt, säger han. Och sen, den vars byggnad består ska få lön, och den vars verk brinner ner ska bli utan. Själv ska han dock räddas, men som genom eld. Så alla fuskbyggen ska avslöjas. Vad heter det programmet där när han... Fuskbyggaren, heter det där? Ja. Alla sådana... Vi tycker ju att det är bra när det avslöjas, eller hur? Och jag tror att vi tycker det också annars. Vi vill se rättvisa. Vi vill att rättvisa ska skipas. Vi vill att det ska synas där någon gång i den här... Ja, i livet, i evigheten. Vad som har varit rätt och inte. Vi vill att det ska ske. Och det kommer att ske en gång. Den som har byggt ska få sin lön. Och frågan till mig... Från mig till dig och till mig då, till alla. Det är, sker ditt bygge i revansch eller i glädje? Handlar det om grejer och pengar eller om relationer? Handlar det om egen vinning eller andras vinning? Är det i kärlek till Gud? Eller är det på grund av att andra ska tycka om dig mer? Att du ska få äran och att ditt rykte ska bli känt? Är det för den här världen eller är det för den kommande världen? Är det Guds vishet eller är det världens vishet? Att räddas som genom eld, det är ändå en uppmuntrande text. Att oavsett hur bygget ser ut, om du har byggt det på Jesus Kristus, på hans död och uppståndelse, så kommer du räddas. Trots att ditt bygge kanske inte var så mycket till övers med, så kommer du räddas, men som genom eld. Så att bygga på den fasta grunden, det är det bästa man kan göra i sitt liv. Man säger ju det, det brann ner ända till grunden, säger man. För grunden, den består ju ändå. Om du har grunden, klippan, som Jesus säger, om sig själv. Du bygger på den, så kommer det bestå. Men lyssna till hans ord när du ska lägga material till ditt bygge. Och jag tänker att varje dag är ett husbygge. Idag, den 11 augusti 2019, är en byggnadsdag. Just nu så lägger vi grunden för den här dagen. Vi lyssnar till Guds ord. Och så här kan vi göra varje dag. Vi kan börja den med att lyssna till Guds ord. Till Jesus själv, vad han säger. Och när vi gör det så lägger vi en grund för hela den dagen. Som vi sen kan bygga vidare på. För om jag missar det så är det svårare att bygga på den rätta grunden. Om jag inte lägger den. Det första jag gör på dagen. Jag läser Guds ord. Ja, men jag får inte till det riktigt och så vidare. Ja, men försök lite. Kan vara något litet bara. Lägg en grund i början av dagen. Och du ska se att du kan bygga upp ett rike. Eller ett hus som är Gud välbehagligt. Och andra människor välbehagligt. Och du känner dig gott själv också. Varje dag faktiskt. För... Jag tror inte Gud gör skillnad på en dag och 1000 år. Det är viktigt. Varje minut på det sättet är ett bygge och viktigt i Guds ögon. Ska vi be? Herre, vi vänder oss till dig. Och vi ber dig, ske din vilja, inte min. Gud, låt ditt rike komma och ta över mitt liv, Herre. Och förvandla mitt hjärta till att bli mer lik dig, Gud. Till att älska Jesus Kristus mer än någonting annat, Herre. Och beskydda mig från världens vishet. Låt mig följa den väg som du säger är rätt. Oavsett hur dumt det kan tyckas vara. I andras ögon. Och visa mig vilket material du vill att jag ska bygga med, Herre. Och framförallt så... Vi vill tacka för nåden, för att vi får bygga på klippan, på dig Jesus Kristus. Tack för den nåden och hjälp oss att bygga
genom din heliga ande, genom ditt ord, på den rätta grunden. För vi klarar ingenting i egen kraft, Herre. I Jesu namn. Amen.